Tom Johansson heter jag, ledamot i Majerna Linnés stadsdelsnämnd och vår fina Majerna-förening här. Vi har länge jobbat för att för våra hjärtefrågor som handlar om att folk som bor i våran stadsdel ska må bra. Det handlar om att det ska finnas arbete, bostäder och det ska finnas ett samhälle som är tillåtande mot alla. Hallå, hallå. Det är vad vi står för. Det är vad vi står ännu för att försöka få till stånd en regeringsskifte. 8 år av tokig regeringspolitik måste brytas. Vi märker när vi delar ut våra broschyrer här att det finns ett intresse för just den frågan. Och de vill gärna ha våra perspektiv på tillvaron. Är det en egen inköpt cykel som jag? Och här i Majerna Linné jobbar vi med en egen profil. Vi är en övervänlig profil, precis som alla. Så brinner vi för den frågan här i stadsdelen också. Med handling visar vi vad vi menar i jorden. Hej, det var Rickard här. Nu är mina hemtrakter i Majerna och kämpar för att vi ska ha en ny regering snart. Och vi tänker rösta på Socialdemokraterna för att göra Sverige tryggare igen. De förstör, vi bygger upp. De förstör, vi bygger upp. Rösta på Socialdemokraterna för en bättre Sverige. Privatiseringen av... Hej, jag heter Helene Polstrand och jag är Socialdemokraternas ordförande här i Majerna, i vår förening. Jag tycker att det viktigaste för mig just nu och det vi jobbar mycket för i Majerna, det är att vi ska få barngrupper med bara 5 barn per förskola. Nu har vi äntligen lyckats bygga bort kön och det är jag väldigt stolt över att vi har klarat. Och vi har många nya förskolor som fungerar mycket bra. Och nu kommer det till att vi ska få 5 barn per förskola eller barnskötare. Och det hoppas jag att vi så snart som möjligt kommer klara av. Men då ska vi vinna först också. Kommunistiska partiet. Hej, jag heter Lotta och jag röstar rött för jag tror på ett samhälle som skapar mindre klyftor